Vi som bor här på Kihlströms kaj, det är jag, Cecilia Lantoblin, och min man Jonas Lanto. Och vi bor här med vår son Lionel som är 4 år. Vi bor ju i ett trähus. Det är cederträ på de här fasadplattorna. Stommarna är gjorda av korslimmat trä, så här tjocka väggar. Så det är trä överallt. Märks att det är ordentligt tjockt trä som håller bort allt ljud. Det blir lite sån här ombonad känsla, ja, eller vad man ska säga. Ja, det blir det verkligen. Och sen är lägenheterna med bra planerade med sällskapsytan och kök ihop. Och vi har, de alla lägenheter har ju sina olika egenskaper med utsikten och sånt här som arkitekterna har tänkt på. Vi hittade en bild, ett prospekt på det här, för det fanns ju inte ens, det var inte ens markberett, tror jag. Det var ju bara en, vi köpte det här på bild, kan man säga. Men vi följde på det. Vi hade förhoppningen att det skulle vara som det verkligen blev, och det har varit ännu bättre. Ja, absolut. Det är ett härligt materialträ. Både ser det, sen även där ute så känner man lukt av trä. Men de hade ju fått fram det så fint i, alltså i de här byggnaderna just också, att det är trä. Och sen så såg du, alltså rent arkitektiskt så är det också, vi tycker att det är fantastiskt. Det var ju verkligen, ja, men det var mycket som liksom föll in. Och så platsen förstås, och att det är just ett väldigt bra miljöval byggnadsmässigt. Men ju mer man har förstått hur det har byggts och att både byggbolagen, skogsindustrin och arkitekterna liksom går samman och ja, men höjer upp hur fantastiskt material det faktiskt är. Sen så märks det också när vi först flyttade in för 2 år sedan, det var ju det i december. Men det har ju förändrats väldigt. Det här var ju inte den här grånade tonen. Alltså träet lever ju, så det förändras ju. Alla rum har ju sin skärm. Och även balkongen tycker jag om. När inte vädret är som man vill här ute kanske, eller om det är på kvällen, sitta och titta ut där. Jättemysigt. Ja, men jag håller med. Jag tycker att hela den här inramningen som blir när man står inne och tittar ut, till exempel på våran balkong, den är ju inklädd av det här röda cederträt som gör hela balkongen, tycker jag. Sen gillar jag även sonens rum när man tittar ut från hans fönster, för det blir som fin inramning med de här trapporna, och han har också lite havsutsikt, så tycker jag är mysigt. Jag skulle ju ha väldigt svårt nu, om jag skulle flytta någonstans, att inte ha de här kraven som vi nu är van med att bo här på Kihlströms kaj.